I här i pausen ska ni få träffa Rickard Norling, cheftränare i AIK, och vi snackar först och främst om att nu är äntligen försäsongen snart över. Så den är ju lång alltså, den är riktigt lång. Jag hade gärna sett att vi börjar med serien i princip där vi börjar spela cup-gruppspelet. De som inte har möjlighet att spela hemma, då får de väl spela borta då. Lägga till 10 omgångar i svensk fotboll och förlänga säsongen. När skulle du vilja att serien slutar då? Det har jag inte tänkt så långt. Det ska inte vara så där. Alltså. Men du vill att den ska börja du vill att den ska börja lite tidigare. Nej, men jag är här och nu, vet du. Det är typiskt mig. Okay. Bara intuitivt och känslomässigt. Det är för dåligt allting och jag borde och så, va? Nej, det har jag inte tänkt på. Nej, men ja, du ser, det är bra att inte jag sitter i bestämmande position. Mm. Nej, men håll på, kör fan längre. Hur pass bra är AIK tycker du nu för tillfället? Det ska bli intressant att se idag. Vi har ett forwardspar som inte har spelat ihop förut. Henok och Suleiman kommer att spela ihop. Och så får vi se hur många minuter de har i kroppen. Det är inte 90-minuters spelare, kanske någon av dem. Framförallt inte Henok. Är du nöjd med truppen som du har till förfogande för tillfället? Ja, det är bara att köra. Det är ju så. Jag ska inte lägger ju för mycket värderingar i det. Mitt jobb är att vinna fotbollsmatcher, och är det så att jag har åsikter om truppen så framför jag det till Björn. Känner du att du har ett lag som ska vara med och slåss om det allsvenska guldet? Det var en jävligt bra fråga. Eller nu ställer du frågan igen fast på ett annat sätt. Ja, det är viktigt att vi kommer upp. Vi har ett nytt forwardspar som kommer spela, och frågan dels hur mycket de orkar då, och då inte bara i matchen, i en enskild match, utan också hur snabbt man återhämtar sig så man kan spela igen fort på det. Och det lär visa sig, och sen naturligtvis kvaliteten. Vi hade två fantastiska forwards förra året, och det är en utmaning för oss, helt klart. I fjol så förlorade ingen match här på Friends i Allsvenskan, men ni kryssade 6 gånger. Var det där guldet rök i fjol med de många kryssen? Ja, vi hade lite många kryss där, det är sant. Samtidigt så tror jag vi bara hade 2 eller 3 poäng mindre än året innan, och vi vann fler matcher på hemmaplan. Så att om man slår ut det så var poängskörden ungefär detsamma. Men inte tillräckligt bra naturligtvis om man strävar efter att vinna. Det är inte bara Allsvenskan som gäller, ni har också Europaspel på gång under sommaren här. Hur viktigt är det för AIK att vara med och fighta sig i Europa? Vi fick ju förra året där vi inte räckte till mot Panathinaikos, och många spelare kvar, hela tränar- och ledarteamet också. Så att förhoppningsvis har vi lärt oss någonting, och sen får vi se vad. Allt ifrån fönster sen, om vi kan hjälpas av det, om det skulle vara så att vi kvalificerar oss och så vidare. Så att det är mycket som ska ihop under den resans gång, och lite tur med att inte drabbas med för mycket skador som naturligtvis gör att det är svårare att göra resultat. Allsvenskan sägs bli bättre och bättre. Det kommer tillbaka väldigt bra spelare till Allsvenskan. Det känns som att Allsvenskan tar kliv hela tiden. Tycker jag också. Arrangemang, alltså arenorna vi åker till är ju i princip toppklass överallt. Varierande storlek men ändå fräscht och snyggt och anpassat efter hemmalagets behov och så. Så absolut. Jag hoppas att det ger vidare ringa på vattnet, och till syvende och sist kommer det nog handla om att kunna betala de bästa spelarna och vara kvar hos oss och inte tappa dem. Just nu så lönemässigt så är det inte så imponerande om man jämför med hur fotbollsspelare tjänar ute i Europa. Jämför man med hur de tjänar med oss vanliga dödliga så är det väl bra.